När det gäller projektering av elinstallationer, har du någonsin frågat dig, vad är viktigast? Det måste vara lättanvänt oavsett hur mycket erfarenhet du har. Men det finns mer att överväga. Projekten samlas på hög, leveranstiden närmar sig, saker förändras. Du måste få jobbet gjort, och snabbt. Det är bra att kunna välja hur du jobbar. Förbered en offert, ta fram ett kretsschema eller sammanställa en materiallista. Allt kretsar kring smidig dokumentation. Det är verkligen enkelt. Oavsett om du är apparatskåpsbyggare, elinstallatör eller elkonsult, så har Hager CAD 6 allt du behöver. Förbättra din process för projektering. Samarbeta i realtid. Arbeta snabbare och effektivare med säkra installationer. Fullständig dokumentation och tillförlitlighet. Välj den utrustning du vill ha. Visualisera i 3D. Hantera alla projekt från en samlad databas. Och gör det precis så som du vill. Hager CAD 6. Programvaran för planering av elinstallationer.